Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra något otroligt efterlängtat. Och det är inget mindre än att märket Zara har släppt sitt eget smink. Och vi ska testa rubbet. Jag har köpt jättemycket saker. Vi har alla deras ansiktspaletter. En ögonskuggspalett, jag har bara två ögon. Jag har två stycken olika färger på bronzer. Jag har alla deras penslar, köpte jag. Jag har alla deras olika läppstift i olika liksom format. Nu ska vi se om jag kan få upp det. Men det är i alla fall Demi Matte Lipsticks. Det är satin läppstift. Det är läppbalsam. Och det är matta läppstift. Och det tänker jag att vi ska testa i den här videon. Men inte bara det att jag har alla mina grejer här framför mig. Jag har också köpt till er. I den här lilla har jag lagt dem så länge. Allting som jag kommer testa i den här videon, varenda liten produkt, är i den här. Och ni kan få chansen att vinna det här. Det här är alltså Zara smink för över 4000 kronor. Så jag hoppas att ni är taggade på att vinna den här. Det enda ni behöver göra, och alla tävlingsregler kommer stå här nedanför videon, det är att prenumerera på min YouTube-kanal, följa mig på Instagram och lämna en kommentar. Men nu tjatar vi inte mer om det här. Nu hoppar vi in och testar det här. De har ingen ögonskuggsbas, de har inte någon foundation, concealer etc. Så jag lägger min vanliga ögonskuggsbas och sen testar vi den här ögonskuggan. Jag har också en flytande skugga, det är den här förresten. Den ska vi också testa när vi är på ögonen. Jag satt här nu och tog ut min ögonskuggsbas och insåg att jag har ju en pensel till det här. Vi ska alldeles strax prata om penslarna. Men jag tänker att vi börjar, att jag tror att Flat Shader Brush kommer att funka bra till den här. De har så fina kartonger, de har som en liten flärp här på de här. Så himla fina. När ni ser de här inklippta i bild så är det efter den här videon, för att jag vill att ni ska få mitt första intryck. Oj! Oj, okej, okay. För det första så är den större än vad jag trodde, och jag gillar den. Allt är ganska plastigt, men jag gillar hur det ser ut och jag gillar hårstråna. Vi får se, jag lägger på ögonskuggsbasen här med den här. Storleken kommer ju vara en dröm när det kommer till att skära ut ett cut crease som jag tänkte göra sen. Shit, nice. Det är ganska kort, ska man säga, handtag. Det är någonting som inte behöver vara dåligt. Det är många som föredrar den kortare för att man har mindre händer. Det ska bli lättare att hålla. Nu är i och för sig den här, det är ingen direkt tyngd i penseln. Men den sitter skönt i handen. Och jag gillar verkligen storleken på den här. Den här kommer vi att komma tillbaka till alldeles strax när jag ska skära ut cut creaset som jag kommer göra med dess ögonskugga. Jag går bara över med en liten beauty blender, det gör jag nästan alltid. Det här är min, en av mina favoriter. Det här är Makeup Store som... Okej, okay, jag köpte ju alla penslar de har då. Och så här ser de ut. Det var ju då den här platta som jag precis använde. Den kommer jag tycka jättemycket om. De andra två är... Det är en liten platt som jag inte riktigt vet varför jag skulle vilja ha. Det är väl kanske till ett minst för att packa på lite ögonskugga kanske. Och en smudge brush. Jag hade behövt en stor fluffig pensel här. Alltså tänkt typ något stort och fluffigt så här. Det kommer jag komplettera med på ögonen. Men de känns bra. Väldigt plastiga, ganska korta men bra. Den här känns jättelovande till exempel highlighter. Det här är i alla fall large powder. Jättefin. Väldigt plastiga men känns väldigt bra. Det är large powder, large shader brush och vad heter den här då? Nu ska vi se det här med namn, hörni. Det här är då small blush brush. Så de här kan bli bra. Det här är allting jag behöver till puderprodukter i ansiktet. Men de kommer vi prata mer om. Nu fokuserar vi på ögonen. Det här är då de två ögonprodukterna jag gjort. Jag har skurit upp alla men jag har inte öppnat dem. Det här är alltså eyeshadow palette. Och jag... Det fanns några olika paletter och det fanns några olika duosarna. Jag hade velat köpa fler av duosarna för där fanns det lite mer klara färger. Men jag valde en sån här så att vi har något att testa på. Oh, okej. Okay. Förpackningarna är löjligt snygga och de här känns så himla lyxiga. Hela systemet från Zara är refillable. Jag tror att vi kommer märka det mer på läppstiften och så. Men man kan helt enkelt fylla på dem. Och den här är sönder. Goals. Jag tog bara ett foto på den så kan jag skicka och säga att den kom trasig. Men jättefin som sagt, hela systemet är refillable. Så den här själva svarta i, den kan man plocka ut och köpa en ny och plocka in. Och så tror jag att det är med i stort sett hela systemet. Jag tycker att det är extra bra när det kommer till läppstift och sånt. Men låt oss helt enkelt testa och se hur den här lilla busen är på ögat.
Ni kanske också vill se den här metal foil. Det här är alltså då en flytande ögonskugga, om jag förstod det rätt. Nu ska vi se. Om jag bara kan komma in i kartongerna. De är väldigt snygga, men det är väldigt mycket kartong. Det är liksom inte så... Nu ska vi se. Ooh, den är glas! Wow! Jätte! Det här är alltså metal foil i fade to gold. Och den här ser... Oj! Det här är inte... Gud, jag är så chockad. Det här är inte en flytande skugga. Det här är alltså ett pigment. I läppstiftsformat. Otroligt messy. Okej, okay, oj, nu häller vi ut lite här. Okej, okay, jag trodde det här skulle... Åh, vad fint, kolla. Jag trodde att det här skulle vara mer av en flytande skugga. I was so very wrong, it's fine, we'll use it. Jag börjar med en fluffigare pensel som inte finns i deras sortiment då. Och den här matta bruna blandat med den matta rostiga, tror jag. Jag tror att jag smackar på båda på en gång. Och det kommer jag göra i ytterkanten utav ögat. Mycket pigment, de är ganska mjuka så det faller upp ganska mycket direkt i pärnen, men otroligt mjuka. Jag har en ganska liten blending brush för att placera skuggan. Ganska mycket som ramlar ner under ögat. Jag är inte direkt försiktig eftersom jag gör min bas sist och inte först. Kolla nu ni. Gud vilket pigment, och då blandar jag som sagt de här skuggorna direkt utan att lägga dem på varandra. Oj, fantastiskt fint pigment måste jag säga. Och det ser ut att blända jättefint, otroligt jämnt i pigmenteringen etc. Jag vet inte riktigt vart de här skuggorna är gjorda någonstans. Det står faktiskt made in Italy. Och det brukar ju tendera att de är lite finare faktiskt. Alltså det där är en liten skröna, som att smink från Kina så inte är bra. Men ofta har man då valt ett lite mer lyxigare alternativ. Och då menar jag verkligen ofta, för jag har absolut ingen aning om Saras produktionsline, varken med kläder eller inte. Jag kan inte ha en enda produkt på Sara. I am too fat. Jag går in med lite mer av den rostiga och en större fluffig pensel och bländar längst upp. Jag vill ha gärna den här riktiga värmen. Jag tror att det också kommer passa ihop jättebra med den där foilet, eller vad man ska säga. Oj, oj, oj. Oj, oj. This is really nice. Alltså de här blandar superfint verkligen. Jag har ingenting att klaga på. Det är också så här, ofta när märken släpper, vad ska man säga? Gud, låter så hemskt, men när företag som inte håller på med smink släpper smink, så kan det vara vad som helst. Man har ingen aning. Okej, okay, jag gillade verkligen de här varma bruna tonerna. Hittills har vi en jättevinnare, och det är den här platta penseln. Jag älskar storleken för att göra den här cut crease grejen som jag älskar. Det här är min favorittyp av ögonskugga på mig själv, och den är jättetrevlig och super super good. Jag har lagt skuggan nu då och bara bländat den här lilla ögonskuggsbasen. Nothing väldigt avancerat. Jag ska börja med att lägga den här. Jag tycker inte alls om förpackningarna. Den känns ju väldigt fin och lyxig så, men hela den här är skit redan bara att ha öppnat den 2-3 gånger liksom. Jag kan också säga det på alla förpackningar, att det är liksom vitt på vitt. Det står Sara och sånt på förpackningarna, men det syns inte. Utan, oh, det bara flyger det här pigmentet i alla fall, when you open it. Hela jag är också brun. Jag blappar på här direkt. Och jävla vad det ramlar ner om ni gör så. Det väljer ni ju själva. Men det är ju väldigt lätt på det här sättet att applicera pigmentet. Men det flyger ju precis överallt. Så då ska du ha en pensel till oavsett då. Och det kan du ju ha. Jag gillar inte heller den här. Den här står inte rakt. Jag ska visa dig på en kartong. Utan den här står så här. Det ska vara någon sån här edgy type of thing. And I don't like it. Det blir för fjantigt liksom. Jag tar den första borsten bara. Och bländar. Åh, det här pigmentet var så fint. Jättefin färg. Jag tar den fluffiga bara och går. För det första så bör man liksom klappa ner det här pigmentet lite, annars ligger det uppe på huden. Och sen vill jag givetvis mjuka upp i kanterna då, så att det inte blir en hård kant där pigmentet är. Men den är jättefin! Den var inte jättedyr om jag missminner mig. Nu har jag inte alla priser här precis framför mig, men de är ju lätt att hitta på Saras hemsida. Men super super fint pigment verkligen. Sedan går jag in på, jag tänker använda den här först, som är den ljusare guldiga i paletten, och sen den ljusare rosa-ish som är lite trasig här nere.
De här är fina, men inte alls lika fin som pigmentet var. Pigmentet är mycket finare. Jag gillar faktiskt den här penseln som jag sågade i början. Jättefin att applicera ögonskuggan med. Verkligen. Det får jag säga. Jag gillar inte att de är riktigt lika korta. Alltså det är inte min typ av stil på hur jag applicerar sminket. Så blir det väldigt så här, jag är väldigt nära. Jag gillar inte att hålla liksom så här om jag inte gör cut crease arbetet liksom. Utan får gärna vara lite mjukare liksom. Men det blir ju hella fint. Jag tar lite av den ljusaste också. Jag kommer inte öppna något utav sminket som jag skickar till vinnaren. För att de, jag vill inte, alltså alla kartonger har det här, det är silat liksom. Jag har skärt upp dem här nu bara innan. Och det kommer inte jag göra för att jag vill inte förstöra era grejer. Så om någonting är sönder så är det tyvärr så. Det är ju jättetråkigt, men jag tänker inte dubbelkolla att de inte är sönder. Jag hoppas att inte fler saker är trasigt givetvis. Det kan ju ha varit att den här var sönder i ett tidigare steg med. Jädrans vad fin hörni. Paletten är jättefin, jag kommer stänga den här så att ni inte får. Men jag har alltså använt de två matta, bruna och två skimmer och det här pigmentet. Jag stänger den nu så att jag inte häller det här överallt. Men jag gillar verkligen, den här känns jättelyxig, de är snygga. Och jag gillar verkligen skuggorna, de är jättetrevliga tycker jag. Och det här, vad är det någonstans, pigmentet tycker jag också är jättefint, men förpackningen är fruktansvärd alltså. Fruktansvärt. Jag höll på att köpa alla de här för de såg så fina ut, jag är glad att jag inte gjorde det. Om ni vill se fler så kommer jag definitivt köpa de här färgglada quadsen, eller de här med två, men nej, förlåt. Duorna, för de var jättefina, men den här var super, super fin. Jag sätter på mig lite mascara och tvättar upp här och så, ni ser att det har ramlat ner quite a lot of stuff. Speciellt här där jag applicerade pigmentet först liksom på ögat, så hade ramlat ner en hel del. Men jag har ju inte heller förresten någon foundation etc, så jag smackar på det också nu. Fransar, foundation, concealer, puder. Sen går vi vidare. Så mycket kvar. Jag har gjort klart min bas nu, jag la 50 basprodukter på ansiktet. Nu tar jag den här brushen som är lite liten smudger. Och så kommer jag ta bara lite av de här matta som jag använder där uppe. Och sotar under ögat, och den här gillar jag inte alls. Den här blir jättebulkig jättesnabbt. Det funkar till under ögonen, men det blir väldigt hårt. Så man får ta väldigt, väldigt lite. Det blir alltså väldigt kantigt, väldigt enkelt. Den här kan jag säga direkt att det här är inte en typ av pensel jag kommer gilla. Vi gillar en mycket, mycket mjukare pensel för under ögat. Let's not do that again. Vi har kommit till fasen där vi ska sminka resten av ansiktet. Och jag har ju då både två stycken bronzers och tre stycken facepaletter. Jag vet inte riktigt hur jag tänkte här. För att jag har ju bara ett ansikte. Men jag tänker att vi öppnar allihopa så får vi se. Vi börjar med bronzerna tror jag. Så får vi se hur de är. Jag har som sagt skärt upp alla kartonger. Oj, där hamnade ut ett larm. Oh. Det här är alltså en av färgerna. Det här är då alltså inte... Det här är light bronze som är den ljusaste. Sedan är det subtle tan. De ska vara den nästa, jag köpte inte den mörkaste. Okej, den är inte så mörk. Det här är lite pinsamt, tycker jag, av Sara. Det här är alltså, jag kan ha båda de här rakt upp och ner. Det handlar bara om vilken jag föredrar. Åh, gud vad, vilken hemsk förpackning, ser ni? Den går liksom att ställa så här. Aj, aj, men det är lugnt, det är bara personlig preferens. Och här har ni återigen samma sak då. Jag tror att man bara kan klicka ur och i dem så. När det tar slut, och det gillar jag jättemycket. Det är magnet också, det känns ordentligt och smidigt och snyggt. Det gillar jag jättemycket, refill-grejerna. Vi ska testa några av bronserna, absolut. Men jag tror också att det är bronzers i varje ansiktspalett. Och anledningen till varför jag köpte alla var därför att hemsidan var inte jättelätt att tyda. Det här är Cheek Palette i Illusion Glow. Och det är för att jag ville att ni skulle få chansen att se färgerna. Det här är Illusion Glow. Åh, vad fin. Gud, vad himlans fin hörni. Okej, jag ska hålla upp alla bredvid varandra givetvis. Sedan har vi Impeccable Touch. Som är nästa. Ska vi se, åh. Den här är min tror jag. Här har jag både en bronzer, rouge och highlighter som jag skulle kunna använda. I'm pretty sure. Och sen har vi Signature Blush. Så frågan är om vi tänkt att det är en trio för min hudton och en highlighter och en rougepalett. Det är kanske så de har tänkt. Åh, vad fin. Åh, vad fin. Så det här är de tre, alltså, ni ska få se alla tre samtidigt. Bredvid varandra. Det är inte så POC-vänligt, vilket är lite konstigt för att vara Sara. För att typ,
80% av deras modeller på hemsidan etc. är ju mörkhyade. Och då är det lite konstigt tycker jag att man försöker ha en trevlig representation men inte riktigt lyckas. Men för min pale ass skin, this will be perfect. Jag kan använda allt det här tror jag. Jag gissar. Jag kommer inte kunna använda allt idag givetvis. Om jag tycker om det som jag testar idag. Hoppla hoppla. Då kommer jag att använda dessa mer såklart. Jag tror att jag börjar med den här. Det här är alltså bronsen. Jag antar att det står under den här lilla. Det här tycker jag inte om. Varför kunde de inte ha satt en lapp på refillen? Hur ska man köpa de här och sen när man ska gå och fylla på den så står man där och bara what is my color? I have no idea. Light bronze i alla fall har jag ganska säkert på att det var. Och jag gillar att applicera bronsen med en stor fluffig pensel. Den plockar i alla fall upp produkt otroligt fint. Oj, vad opigmenterad. Jag får nog packa på lite mer nu så. Okej, den här penseln är otroligt löst packad. Alltså det blir otroligt fladdrigt. Det är inte någonting negativt nödvändigtvis. Men det gör också att man inte har samma kontroll. Man vill inte ha en för hårt packad till bronzer, solpuder etc. heller. För att då kommer du ju få ett streck liksom. Men. Penseln är inte. Jag kan inte riktigt säga vad det är. Som jag inte tycker om med den. Men bronzen. Färgen är jättebra för mig. Det här är ju verkligen en sminklinje framtaget för vita blekfisar som tant. Den är dock. Den har ganska mycket lyster i sig. Och det tror inte jag stod. Det kanske stod så här flowy, glowy. Blablabla. Men det var liksom inte shimmer bronzer. Utan det var lite underförstått att det skulle vara en matt bronzer. Och den är jättefin på mig. Det är den faktiskt. Penseln, inte en ny favorit. Det måste jag säga. Inte en ny favorit. Jag ska ta den andra bronsen bara. Som då heter, subtle tan kanske. Den ser lite kallare ut. Ja, det är den definitivt. Den är lite kallare. Så jag fokuserar den lite mer. Eftersom det är skimmer i den så går den inte att använda som konto. Eller, det är liksom inga glitterkorn, men den har en lyster i sig. Så jag lägger den lite mer på kindbenen för att skulptera lite. Super beautiful. Bronsen får ett jättestort plus. Jag köpte ju då inte den mörkaste bronsen. Det hade jag kanske kunnat göra för att jag hade kanske kunnat använda den. Men det är ju liksom inget jättehopp här emellan. Inte alls faktiskt. Och det är ju lite pinigt. För att det är inte många steg över mig som kommer kunna använda den här som en bronzer. I'm just saying. Men det ser, de är fina på mig. Det här kommer ju också vara hemskt i mitt rum. Allting ser likadant ut. Det här är ögonskuggspaletten liksom. Det är ju för att de ska kunna ha refillsystemet. Det fattar jag med. De är precis lika stora. Du kan sätta en bronzer i en refill på ögonskugga etc. Men hur ska jag hitta de här? Och när man har då, säg bronzer, rouge, highlighter, ögonskugga, blablabla. I sin väska. Hur ska jag veta skillnaden på någonting? I don't like that. Och speciellt inte då eftersom det inte satt någon klisterlapp liksom på undersidan av den här. I do not like that. Jag tror jag ska ta den här. Nu tar jag då mellanpenseln som är till för rouge. Och jag blandar de här två rouge färgerna. Slår av lite. Oj vad den flög iväg. Det är inte så mycket pigment på dessa. Och där har vi lite rouge. Alltså de är inte jättepigmenterade, det vet ni om ni följer mig på kanalen. Att det är inte en så big deal för mig. Att ha pigment i produkter är viktigt såklart för att det ska synas. Men jag vill samtidigt inte bli liksom pum, clown. Så det är inte alltid någonting negativt. Det här är också lite ironiskt då. I pärlen ser den absolut inte matt ut, men rougen ser ganska matta ut. Den här penseln tycker jag bättre om. Den är lite mer så här eller vad man ska säga. Den är lite lättare att applicera med. Men det är ingen magi. Jag vet inte eftersom jag aldrig har handlat på Zara. Jag tror aldrig att de har fått en krona av mig förutom den här 1 miljon kronors orden. Så jag vet inte riktigt vad det är för typ av kund som handlar på Zara. Men det känns ju som att alla gör det. Som då kan ha storlekar där. Och då undrar jag lite, är kunderna som där, är de väldigt sminkade, är de väldigt lite, alltså vad är målgruppen? Det finns ju ofta en ganska tydlig då, alltså så här, tråd i vem som köper vart. Och då försöker de anpassa sig efter det. Och jag vet inte, jag ser ingen tydlig tråd. Det är ganska trendiga förpackningar, snyggt med refillsystemet. Det är ganska otippade färger, det är konstig prioritering etc. Så jag vet inte riktigt.
Jag tar, här är min dosa. Jag tar highlighten ur den här ljusaste här. Nej, oj oj oj, nej nej nej. Den här är jätte ashy. Jag får ju ett litet litet glow, men det ser ut som att jag har nej, den här gillar jag inte alls. Väldigt mjuk, men den ser liksom pudrig ut på huden. Jag tror inte att jag kan rädda det med highlighter uppe på, eller vad heter det? Highlighter uppe på highlighten, setting spray uppe på. Det ger ju dock en väldigt fin lyster på kameran, det ser ju jag. But it's not on my face. Jag tar lite av den andra också, ser ifall det är samma. Det här är den ljusaste, jag tror inte jag kan ha dem mörkare än på året. Allt är väl, den här är bättre. Den här var mycket, mycket bättre än den ljusaste. Den ljusaste blev väldigt pudrig, alltså inte på huden, utan det kändes som att det var... de kändes som en jättebillig highlighter, den här var bättre. Min skin, my skin looks pretty good. Sammanfattning på highlighter, bronzer, etc. Jag gillar inte förpackningarna, eller jag gillar inte att de inte är märkta. Det kan man ju säkert hålla på själv, men om man köpt smink i den här prisklassen, det är liksom inte jättedyrt och inte jättebilligt, då hade jag inte velat hålla på med det själv. Jag älskar hur enkelt refillsystemet är. Det gör de inte på många. Det är en magnet, de känns lyxiga, det är speglar. I really like it. Färgerna kan ju ta vad ni vill med, men det ser ju fint ut på min hud. Alltså det kan man ju inte gnälla om, min hud ser just nu flawless ut. Och det kan ju mycket ha att göra med Fenty Beautys foundation, för den är superfin på sin egen hand. Men, ja, penslarna, nej, skippa. Det finns bättre i den här prisklassen, de är inte jättebilliga. Den största här kostade 199 tror jag, så går det neråt. Det är liksom inte jättedyrt, men jag kan komma på massa, köpa ett hiccup-set liksom. It's gonna work better for you. That's what I'm saying. Men, med det sagt, den där första penseln som jag nu har lyckats slarva bort, som jag gjorde cut-creaset med, magnifik. Och jag gillade den här mellanpenseln helt ok och bra. Är det de ni har när ni är inne på en Zara, köp dem absolut och ni behöver den, men åk inte till Zara för att köpa dem. Kapisch? Jag smygöppnade lite nu för att jag skulle göra mig en liten uppfattning om vad vi ska göra härnäst. Men jag har alltså 2 stycken färgade läppbalsam. Jag har 3 stycken satin läppstift. Jag har 3 stycken matta läppstift och jag har 2 stycken stiletto matta, demi matta läppstift. Och jag tror att jag börjar från mest uttorkande till minst uttorkande för att jag har så torra läppar idag. Låt oss döda dem. Det här är alltså matte lipstick i färgen Jackpot. Nu ska vi se hur det ser. Okej, nu ska vi se här. I den här lilla kartongen som vi slänger iväg så kommer komponenten så här, som för övrigt är fruktansvärt snygga. Står det Zara någonstans? Det gör det på själva den här väldigt litet svinsnygga. Sen kommer den här då. Hur ska jag kunna sätta fast den här nu då? Då antar jag att jag ska, okej, det var inte svårare än så. Okej. Det var klicka i och inte, och sen klicka i. Superfina. Det här är det bästa hittills förpackningsmässigt, svinsnygga. Är de lättare också att byta ut tror ni eller? Tar jag sönder den då, jag vågar inte chansa. Låt oss börja och swatcha de 3 matta läppstiften. Nu får ni inga perfekta läppswatches, men första färgen är alltså Jackpot. Älskar formulan, den var jättemjuk och härlig, den känns inte torr vid direkt applikation, men ser matt ut. Superfin, hoppas de andra är lika fina. Nästa färg är en liknande färg, den var väldigt lik men lite lite djupare, och det här är Knockout, också jättefin i formulan. Lämna fin, jag är så himla torr om läpparna så det här blir inte jättefint, men älskar färgen, kommer absolut att använda. Sen har vi läppstiftet Premier Night, superfin. Nu är den lite lite rosare än vad den är tror jag, för att de andra stainade lite. Det är en jättefin neutral så här dusty color liksom, superfint. Det här kan bli en superfavorit. Trots att de är matta så känns det ändå som att de har lite lite slip liksom, vilket jag tycker om, annars orkar jag inte ha dem på mig. Superfin färg. Sen går vi vidare till den jag har köpt 2 av, och det är deras Stiletto Refillable Demi Matte. Och de här tror jag kanske ser lite annorlunda ut eftersom de då har ett annat format. Undrar om jag får ut de här. Nej, förpackningarna är inte jätte, de är väldigt väl komponerade men inte så lätt att hålla på med. Åh, vilket litet. Oh no! Okej, så den här är lite skruv av. Sätter ner den här. Okej, jättefin färg. Det var samma princip tror jag. Jag ska se. Ja,
Den hade bara lite, den hade inte det här metalliska utan mer lite klick motorik. Låt oss testa. Det här är alltså färgen About. About. Superfin färg och den här är mycket mindre matt. Det här är ju en demi-matt. Så jag antar att det är de matta, den här och sen satin i finishen liksom. Och den här är så fin. Jag älskar också komponenten. Det här kan bli riktigt löjligt bra. Det känns som att läppprodukter är bra. Dock jag hatar det här. Jag kan inte ställa det här. Det här blir ju snett igen. Åh, jag blev mycket upprörd. Men jättefint. Så det var alltså färgen About. Det här är den sista demi-matten. Jag önskar att jag hade köpt fler av den här, för den är en jättefin formula. Det här är, oj det här kan inte jag uttala, det här är färgen Stiletto i La Journée. Journée, jag vet inte ens om man säger det rätt, det är lite en och lite apostrofer och grejer. Jättefin nude, nu är det som sagt lite fult i kanterna för att det är liksom lite rött och torrt. Men vi hoppar över till satinläppstiften. Älskade för övrigt de här komponenterna, så nice, så himla fina verkligen. Det första satinläppstiftet är samma komponent som den matta, det är bara att det är ett annat liksom bullet. Den heter Buttercup och de är mycket mycket skönare på läpparna. Mm, alltså mycket mer återfukt än härliga. Och det här är ju väldigt neutral brun. Den här tror jag kan bli en favorit hos väldigt många människor. Jag gillade verkligen den här färgen. Sedan har jag Nude Fiction som jag inte alls tycker om. Det är en väldigt väldigt varm nude. För mig, jag gillar inte det på mig själv. Men den är lite mer orange i undertonen. Superskön formula, jämn fin färg, inte för mig. Och det här är Evil Red och det är en väldigt väldigt varm röd och jättefin. Swatchesarna är inte så jättefina nu så ni får försöka att tänka bort det, men det är många läppstift in. Jätte jättefin färg och verkligen fantastiskt. Mina tänder ser så himla gula ut i det dock. Superfint. Super super superfint. En av mina favoriter hittills, det måste jag säga. Mm. Oh lord. Nu kör vi de sista läppbalsamen och de är också i samma komponent som resten. Här har jag det första färgade läppbalsamet och det heter, nu ska vi se, det känns som att jag bytte plats på de här, det gjorde jag kanske inte. Det här är Say Cheers Lip Balm. Jag gillar inte den här alls heller, det ser biberosa ut. Kanske till en annan look, kanske till en annan kläder. Men formulan är jätte jätte bekväm. Så I like that. Alltså jag har jättemycket problem med det här. Hur ska jag kunna veta vad de heter efteråt? Panik. Men jättefin och jätteskön, men inte till den här looken. Nu testar vi den sista läppen. Det sista färgade läppbalsamet heter Say Kiss. Och jättefin, samma sak där. Läppprodukterna är verkligen ett vinnande koncept. Låt oss prata lite mer om Saras släpp. Jag har ett huvudsakligt jättestort problem med hela kollektionen och det kommer att irritera mig tills dagen jag dör. Och det är att från och med sekunden när jag slutar spela in den här videon så kommer jag aldrig veta vad någonting heter någonsin igen. Jag kommer få googla varje gång ni frågar när jag använder någonting. Jag kommer sitta här och bara, är det det här som är Buttercup eller är det det här som är det färgade balsamet? Vilket är det? Och jag får swatcha, jag får testa och jämföra mot hemsidan. It's not gonna happen. Alltså färggrejen, ingenting av det här ser likadant ut i verkligheten som något annat. Ja, vad ska man göra då? Sätta en vad hade lösningen varit? Som till exempel Hourglass som har sådana här. Jo, det är att man har skrivit på sidan utan själva bulleten vad det är för någonting. Det måste Sara fixa. I värsta fall hade de väl i alla fall kunnat sätta dem en liksom här nere då. Så vi hade kunnat dragit ut den här. Men nej. Utan de här kan inte sitta på läppstiftet när den här är på, förstår ni? För då kan jag inte få på den här. Ja, då kan jag använda läppstiftet så här givetvis. Men det är ju inte lika roligt som att använda läppstiftet så här. Så. Synd. Det gör att jag antagligen aldrig kommer kunna använda dem på videokamera etc. För hur ska jag kunna berätta för er vad sakerna heter? Det kan jag inte. Med det sagt så tycker jag jättemycket om läppprodukterna. De är jättebra, jättesköna. Den här är jättefin tycker jag. Den här kommer bli en tvärfavorit åt mig. Men problemet är bara att jag redan tagit bort den här på bordet så jag kan inte svara på vilken det är. Jag skulle gissa på att det kanske är den här. Som heter, eller som jag testade allra sist, jag kommer inte ens ihåg vad den hette, jo den här var det. Men nothing more. Förpackningarna är jättefina, de får 10 av 10 tycker jag. Förutom att läppstiftet, alltså varför måste de stå snett?
kunde man inte ha gjort bara toppen sned typ, eller något, jag vet inte. Förpackningen är jättefina, stort plus för väldigt simpelt refillproblem. Refillsystem. Stort negativt att om jag kan använda de två ljusaste bronserna, they are too ljusa. Men de är jättefina på ansiktet, ögonskuggorna är jättefina, så jag är jättesugen på att testa några av de lite mer färgglada duosarna. Men, I don't know. Vad tycker ni om det här släppet? Nu har jag ställt korgen där borta. Men gå in och tävla. Prenumerera, följ mig på Instagram, lämna en kommentar. Alla exakta regler står här under videon. Jag tycker definitivt att ni ska ta chansen att vinna, för det är väldigt roligt när ett märke eller en kedja så här släpper smink tycker jag. Så ta tillfället i akt att testa det du också. Tack för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera på min kanal. Och sen syns vi igen i min nästa video. Bye!